Hej och välkomna till Galleri Quirinus för invigningen av Settimana Italiane, en festival av 2 veckor i Köping, Sverige, som handlar om italiensk konst, musik, mat och kultur. Ni får besöka oss på Galleri Quirinus att titta på underbara utställningar eller på konsthallen eller på Köping museet, och sen ni får njuta av italiensk musik på Håkartorget eller på Forum. Sen det finns seminarier och mötesplats där ni kan träffa konstnärer, musiker och mycket mer. Välkomna in! Buonasera Beatrice, benvenuta alla Galleria Quirinus. Buonasera. Hai portato alcune statue in terracotta qui con te in Svezia. Come hai scelto le statue che avresti portato in Svezia? Le ho scelte perché penso che siano quelle che mi rappresentino. E il materiale è terracotta, ossia la creta, è quello che io lavoro. E dalla creta riesco a modellare delle figure, delle persone e figure che a me sono care, per poi trasportarle poi nel materiale. Io ho frågat henne varför hon har valt precis den där skulpturerna för att visa dem in Sverige. Och hon har svarat att det är den som mest representerar hennes jobb och hennes arbete som konstnärinna, och det är den som hon har använt mest för att uttrycka sig själv genom läran terrakotta och genom händerna som är viktiga för att skapa den konstverken. Beatrice, un'ultima domanda. Vorrei che tu parlassi un attimo dei tuoi soggetti. Molti sono donne e molte volte è, diciamo, la sensualità e l'erotismo che viene fuori dai tuoi soggetti. Perché? Perché forse sono donna, nel senso che mi piace trasmettere comunque sia qualcosa di potente nelle mie opere. La potenza è l'eros, è una delle tante, l'eros, come l'intelligenza, come la bellezza comunque sia. E l'eros, o comunque sia la parte interiore di ognuno di noi, a me piace guardare dentro le persone, piace estrapolare quello che io sento attraverso le sinergie delle persone. E questo mio, diciamo, pensiero mi porta anche a andare avanti nelle mie opere, non usare soltanto la creta, ma anche altri materiali, e a portare questo anche in pannelli o foglio, grafica, queste cose qua. Sì, che è un po' una cosa. Io ho frågat henne varför hon väljer subjekt som ofta representerar kvinnor eller sensuella eller erotiska bilder. Hon har förklarat för mig att Eros är en styrka och en energi i världen som hon tycker om att avbilda. Hon är också kvinna själv och det är en extra val. Men framförallt hon vill att den här energi och känslor som finns inuti personer, det ska komma ut från läran, direkt från subjekten till läran, från läran till oss. Så vi låter er besökare njuta av hennes skulptur. Hej till alla!
Vi är framför Köpings konsthall. Där visas det andra viktiga konstutställning, The Italian Grand Tour. Jag har träffat Marcello Cazzaniga, anordnare för utställningen, och en av våra konstnärer som ställer ut här. Vill ni träffa dem? Buonasera Marcello e benvenuto in Svezia. Puoi presentare te stesso e che cosa fai in Italia? Allora, innanzitutto buonasera a tutti gli svedesi, a tutti quelli che ci stanno guardando e grazie per l'ospitalità. Mi chiamo Marcello Cazzaniga, sono un critico e curatore italiano e per queste settimane italiane qui a Shopping ho portato l'Italian Grand Tour. Una volta la tradizione era che gli europei venissero in Italia per ammirare le opere d'arte. Questa volta sono gli italiani che esportano le proprie opere d'arte e anche quello che di bello c'è nel mondo. Io ho frågat honom att presentera sig och förklara vad vi har där inne. Han har svarat till mig, han heter Marcello Cazzaniga, att han älskar alla och tackar för gästfrieri. Och sen han har förklarat att han är konstkritiker och konstkurator i Italien. Och här i Sverige han har en grupp konstnärer. Tidigare i tiden brukade man besöka Italien för att se vad fanns in Italien för antikvitet. Nu är det Italien som vill besöka Norden. Marcello, brevemente perché domani ci troveremo anche, che cosa pensi della Svezia artistica? Che cosa ti ha colpito della bellezza svedese in campo dell'arte? Trovo che i paesi nordici e la Svezia in particolare siano molto interessanti dal punto di vista dell'arte contemporanea. Le atmosfere, la sensibilità molto particolare e anche una visione molto aperta, completamente differente da quella italiana. Jag har frågat honom vad tycker han om den svenska konstvärlden och Sverige i konst. Och han tänkte att det är väldigt särskilt med att den speciella atmosfären, den speciella sensibiliteten och en öppen syn på konst som är väldigt annorlunda från Italien. Hi Florian. Florian, you are a photographer. Can you tell us something about your vision of photography? You know that nowadays is the world of photos. We can see photos everywhere. Why your artworks, your photo are different? That's the main question, why to do that and why to do the way I do it. And as you mentioned, you have photography all over the world now. Everybody's taking pictures and millions and tons of pictures you can see everywhere, in the internet, on the advertisings and everywhere. But my aim is to produce art. That means I try to make photographies where the people not just look at it and say, oh, nice picture, and go, or say, oh, I like it, and go, but when a process begins, when the people try to get behind the picture. And that doesn't mean that they have to understand what I think about the picture. They, the one who's taken a look at the picture, has to build his own story behind that picture. He has to get in contact, to get in a dialogue with this work. I'm doing mainly abstract works, pieces of architecture. I have in this exhibition here one of my Nimbus series. This is just a picture from a cloud, you could say. But as we all know, you can see forms and figures in clouds.
mainly not in that one, but it takes the spectator to onto a journey to himself and to the story behind the picture, hopefully. Nu har vi fått veta att vår konstnär heter Florian Müller från Tyskland. Och Marcello har frågat en intressant fråga till Florian. Han har frågat om varför är han fotograf och hur han uttrycker sig i fotografi. Och vad är det som gör hans fotografi speciellt? Så, och Florian har förklarat för oss att i världen idag har vi jättemånga exempel av bilder och oftast människor tittar på den och tycker att då, det är vackert eller det är speciellt. Men hans syfte är att göra foton som gör att människor tänker om och stannar och försöker utforska historien bakom fotografin och historien bakom konstverken. Det är en konstverk i fotografi. One of these artists is Sachiyo Kaneko, that comes directly from Japan with her beautiful artworks. I would like to introduce you Sachiyo Kaneko and ask them something that can let us understand a little bit more better what she's going to do. Welcome Sachiyo. Can you tell us something about your artworks? We can see that your artworks are really connected to your culture, the Japanese culture. So can you explain us a little bit more what do you want to tell with them? Konnichiwa. Kaneko Sachiyo desu. I've been learning Japanese calligraphy since I was 7 years old, so, and it is very, very deep world, Japanese traditional world. Now I'm trying to translate it into contemporary way and my original way. These are what the result of my trial. So, and what? Så, Sachiyo har berättat för oss lite om hennes konstverk under Marcellos fråga. Och hon har berättat för oss att hennes konstverk är väldigt sammankopplat med hennes japanska kultur. Och i synnerhet den kommer från hennes studier från och med hon var 6 år gammal. Då hon lärde sig kalligrafi, japanska kalligrafi. Och då hon fick lära sig den här tekniken. Nu som är vuxen försöker hon tolka tekniken på sina egen sätt. Och ta in på konstverket hennes kunskaper om japansk traditionell kalligrafi. We have another question. Yeah, I want to ask to Sachiyo about material. Mm-hmm. I know that not only the appearance of the artwork, but also the materials are very important for this kind of job. Can you tell us something more? Mm. This part is not only just a black paper. I use Japanese calligraphy ink. I draw these lines first, and there is a lot of layer of thin ink, and I'm trying to express the depth, like when the scenery, when you look into the deep water, mm-hmm. or when you see the clouds in the sky. Mm-hmm. You can feel very, very deep thing. Mm-hmm. So I want to try to express those kind of depth here. So I'm trying to make beautiful layer. And after that,
I draw this line, the and on the surface, this is real silver. Silver leaves. So techniques, every technique I use is Japanese, very Japanese. Så, en intressant fråga från Marcello, en fråga om materialet. Vilka material man använder på den här konstverket. Och det var väldigt, väldigt intressant. För att det är också från japanska traditionen. Och Saishiko har förklarat för oss att det är rispapper med svart hink, svart bläck. Och det som är särskilt är att hon använder olika nivåer och bläck för att försöka att skapa djupet i tavlan, liksom när man tittar på djupvatten eller när man tittar på himlen, och då man vill se inom själva djuphet. Så dessutom den är silver, som vi ser här, är riktig silver och inte silverfärg. Och det är faktiskt någonting väldigt intressant och traditionellt. So my first question for you is, we can see very strange and unusual shape of your artworks. Can you explain us why did you decide to use that kind of shapes? Yeah, I started out making pictures like this. Paintings like everyone make. I have to say, when I was young, I had to choose between art and the sea, and I chose the sea. I was a sailor for a very long time. First with the Merchant Navy, and then I built my own yacht and sailed wherever I wanted to go. I realized that I was always in search of something, but I didn't know what. Basically, you are looking for something behind the horizon. And that is exactly what I'm doing here. I'm searching for new ways to express what I think, to express better what I think and what I feel. And that's how I come to these shapes. Okay. Okay, my second question is related to the theme of the exhibition. You know, this is the Italian Grand Tour, so it's something related to travel and voyage and trip and art. So what is your connection with travel and trips? I think basically every artist is a traveler. If not physically, then he travels in his mind. He travels to countries or regions where he hasn't been, or he travels to ideas that are in his mind, and those ideas, those ideas he wants to express in his painting. That's what I'm trying to do, express what I'm thinking, my feelings. Nu är vi här med Roy Cassé som är museichef i Shoppingmuseet, och vi vill höra från honom vad han tycker om den här utställningen. Roy, vad tycker du? Ja, det är en väldigt spännande utställning, mycket färg och lite udda, men det ska det vara i en sån här bakgrund med Nibbles Backetokens tavlor runt omkring. Här bak har du två tavlor från Dario Fo. Vad tyckte du när du fått veta att du skulle ha Dario Fo i museet? Jag blev ganska häpen, det måste man säga. För någon konstverk av honom har jag aldrig sett. Och det är naturligtvis en väldigt känd person, så att bara det är ju intressant. Ja, en sista fråga för dig. Hur länge det blir utställning här?
lika länge som på de andra platserna till fram till 26 september. Och vad bra, så vi bjuder alla att komma in och titta, eller hur? Absolut, ni måste komma hit. Tack så mycket, Roy.